Grévéori, Le Comte Ory, som den heter på franska, det är ju en av de operor som man har hört minst faktiskt av Rossini. Förmodligen för att den ansågs lite skandalös under lång tid. Det handlar om en bedragare, en sorts, man skulle kunna kalla honom för en Don Giovanni light, ultra light. Och han är inte bara ute efter damerna utan också efter deras vin. Jag tycker att det är en komedi. Men inte den sorts komedi som vi kanske förknippar med Rossini i vanliga fall. Nämligen den här absolut lite mer groteska, buffa operan med förstorade figurer och karaktärer. Utan det är en situationskomedi. På det viset är den ju mer, ska jag säga att den är lite mer elegant. De får utveckla sina karaktärer och sen hamnar de i väldigt absurda och konstiga situationer. Musiken är helt fantastisk. Den är riktig Rossini elegans och champagne och bubblor. Ett riktigt bra verk. Därför ska man göra det.